Kom igen nu lilla Kim. Ja, okej, så. Arg och redan. Varför gör du detta mot mig? Lite lördagsnöje. Ja, det kan vi. Jag vill inte se det här. Okej. Du behöver inte se det, du behöver bara höra det. Ja, fuck it. Ja, vi kör. Alltså det är så långt, alltså det kommer inte sluta någonstans. Jag vet. Aj, jag ångrar mig. Okej, vi kör nu. Oj, vad fint det blev. Jag vill inte hålla med. Du är seriöst störd. Nej, nu räcker det. Nej.